Men äntligen är det avsnitt 74 av Lamour podcast. Varmt välkomna. Ivar 7 av 4. Ja, precis. Du, jag vet inte, ni har väl förmodligen inte tryckt på play på grund av att få en väderlägsrapport som är 2 dagar försenad eller inaktuell från Gävle. Men det blåser ju otroligt mycket. Rolf Karl Werner håller på literally och blåste ur en dörr. Ja, verkligen. Jag flög ut som en vante. Men det har ju lite relevans för podden i och med att det knakar i taket och i väggar som det låter väldigt märkligt mellanåt, så skyller vi helt sonika på vinden och utanför. Hur brukar man fira det på bästa sätt? Med sista april? Nej, man letar i vrå, slott och koja efter global relevant dansmusik med en är av, vad ska jag säga, rymd, va? Ja, solus futurismus. Skulle man kunna säga. Det har hänt en del sen senast. Det här är David Holm som pratar och... Ja, Viktor Seiner, mittemot. Så att det är så att säga, ja, ett avsnitt utan gäst. Reguljär resa. Ja. Och då är det mer fokus på att vi har letat lite nya favoritlåtar. Och de hittar man som vanligt i playlisten. Det finns även en Spotify-lista med det som finns, lägger vi till där. Som vanligt. Vi kommer spela lite från Irland, UK. Vad har vi mer? UK, Kanada, Malmö, Tyskland. Det vanliga, ja, det är vanliga. Det är ganska stor spridning. Ja. Det som har hänt sen senast är att det har släppts en del grejer på Lamour som vi ska komma till senare. Det har varit Futuristerna Q1 i Gävleborg, Slän. Mm. Och vi har haft Alexandria, hörde vi ju förra avsnittet. Och den videon har kommit ut, det ska vi göra en liten brasklapp sådär att... Den blev lite försenad i pipe. Men nu finns den att kolla på. För jag som satt och letade samma dag eller fredag, den kom måndagen efter, tror jag. Eller hur? Ja. Vad hände i ditt liv? Ja, vi har prisat ungdomar från länet i en musiktävling. Den som du var konferenser, deltävlingen. Precis. Imagine. Senast söndagen. Senast, säger man så. I söndags. Det är torsdag nu, så att det var i söndags. Ja, gamla, alltså nya gamla musik direkt rebranding. Det var bra nivå, tycker jag. Ja, det var sjukt. I och med att det var deltävlingar innan, så har vi liksom toppen av isberget har vi liksom höjt upp lite sådär. Så det var Lindvik, Lund och Nextopia från Gävleborg. Vikblad till och med. Vikblad, ja men precis. Ja. Jag sa fel tidigare, ursäkt. Ja, men det var kul. Bra production value som vi brukar prata om. Mm. Evenemanget sådär. Och du var där. Jag var där. Och lyssnade. Ja. Tycker jag. Gävle konserthus är ju ett fint spelställe och sen var det gratis inträde. Det är även, det kommer tillbaka va? Riktfinalen. Ja. Ah. Kommer ju senare i maj-juni. Maj-juni. Samma helg som det är SEF-festival på Dragon Gate. Ja, ah, just det. För det finns en viss elektronisk koppling till Imagine också med artisterna. Det återkommer i nöjessvepet. Har du fyllt på webbshoppen någonting? Webbshoppen, den är maxad. Vi gör lite en rensning i april. Jag har ju liksom skämtsamt sagt att det är vår spring cleaning, vår städning. Men vi kör en re-vinter utförsäljning. Jag ska flytta hela lagret från en lokalitet till en annan. Vinylskivor tungt. Jag kände lätta lite på arbetsbördan. Jag rear ut lite. Och det är ganska många som lägger beställningar. 20% off på allting. Passa på. Vad använder man för kod? Spring Cleaning 2019. 20% off. Ja. Vi ska lyssna på... Vi kan ha den här i bakgrunden. Vi ska höra en liten snippet av en ganska ny. Så vi har ju hunnit samla på oss lite nya grejer. Ja, vi har haft gäster. Eller 3, 4 avsnitt. Det är ju fantastiskt kul. Men det blir att man har ju så mycket musik vi vill dela med oss. Det Ja, vissa grejer, men det är ett axplock som kommer från mars är det mycket, va? Den här kom slut i februari, men jag fick vänta lite på den här innan jag fick hem den. Ja, just det. Det är på vinyl. Så här, otroligt ergonomiskt. Vinylspelaren står 4 meter bort från oss. Ja. Med långa armar. Men vi satte ju igång den innan, liksom. Ja. Den har rullat bakgrund.
börjar så här. Den tycker, det här är this means war liksom. Vi kan inbilla oss vår. Ja, det låter engelskt. Kan det stämma? Ja, eller irländsk blir va. Belfast-producenten Jack Hamill, alltså även Space Dimension Controller, SDC, även kallad. Från ett album som heter Redemption of the Cryonauts, som är self-released, alltså självutgett, limiterad 300 upplagor, no represses, dubbelalbum, konceptuellt. New Wave, it, Electro, men House. Han gör ju någon form av Space House. Vi har ju spelat någon låt med han förut. Är det en genre som existerar? Nej, men det är väl House med ganska mycket delayer och reverb och blipplopp. Liksom. Nej, jag förstår ju Space. Space House. Ja, det är snyggt. Låten heter Boarding the Galactic Effector. Mm-hmm. Den här skivan, vi har liksom försökt spela in podd några gånger och sen har vi liksom inte fått till det. Men varje gång jag pratar om spela in så har du nämnt den här skivan. Mm-hmm. Jag måste lyssna på den här. Jag måste hämta ut den här skivan. Vi måste spela den låten. Mm. Det är liksom, du har längtat efter det här. Ja, jag har längtat. Det här är ju, jag tror ju, jag har redan bestämt mig på förhand. Ibland gör man ju så för man är inte opartisk. Man är partisk helt enkelt. Att jag har bestämt från början att det här kommer bli ett av mina topp 10 album från 2019. Innan du hörde skivan? Ja, jag bestämt det innan redan. Men då måste de ha en backlog som har imponerat stort på dig. Ja, så är det. Ja. Sen har han även, vi kan lägga till den, han har släppt en singel nu på RNS som heter Beyond Pulse och 4. Den kan vi lägga till Spotify-listan också, i och med att den här kan vara lite halvkrånglig att höra. Det är inte möjligtvis att det finns lite på YouTube sådär. Men den är bra också. Det är ju en väldigt imponerande producent tycker jag. Oh. Har du lyssnat på honom? Vi har spelat honom tidigare i podden. Mm. Jag känner ju igen namnet, men jag har liksom inte... Du var inte alls imponerad, kommer jag ihåg. Nej. Jag har liksom inte grottat ner mig. Men det här blev jag semi till gott imponerad av. Mm. Det var skön blippigt. Det är ju space. Alltså addera lite rymd. Inte rymd som är yta, utan liksom en space-rymd. Mm. Vad nu det är. Om det liksom är delayer och så. För jag tror inte de har jättemycket delayer ute i rymden, men... Nej, det tror inte jag heller. Det är väl den här med, vad heter det, amerikanerna som skulle göra den här pennan. Det är ju klassiker. Spacepenna, ja. Ja, som kostar så mycket. Och så tog ryssarna bara med en, vad heter det, blyertspenna. Att de utvecklade en bläckpenna som skulle kunna skriva i rymden. Och så tog man med en blyertspenna. Men det där måste jag faktiskt ge kredd till Spacepenna. För jag äger ju en sån själv, va? I två delar som man sätter ihop sådär. Och den är helt otrolig. Jag har så mycket problem med vanliga kulspetspennor som inte levererar. Och den där levererar alltid på första försöket. Och jag är vänsterhänt. Är du vänsterhänt? Ja. Det är ju nyheter för mig. Ja, ja just. Det är ju... jag skriver med vänsterhand. Mm. Men just blyers, det blir inte bra som vänsterhänt. Det blir liksom någon slags Monet-målning av allting i blyers format. Och det där tror jag var ryssarnas fall faktiskt. Att man, de skulle skriva notes till varann. Och de kunde inte läsa, för det var så utsmetat. Min fru är vänsterhänt. Och hon skriver med blyerts. Hon har ett ganska liksom sån här, nästan så här fjäderpennahållning på pennan. Att du har en ganska spänd handled ovanifrån. Så att du, den är lite mer böljande sådär. Annars är jag en stabil och fineliner kille, har jag alltid varit. Som den gamla skissan man är. Vet du vad stabil och fineliner är? Ja, det är väl någon slags lite tuschigare penna som man kan göra. Man kunde köpa sig olika färger och så är de ofta orangea och vita i ränder. Alltså ränderna går lodrätt med pennan då. Ja, det blir inte orange då? Nej, utan så ser pennan ut och så heter de stabil och fineliner. Jag fick en rejäl utskällning när jag gick i fyran tror jag, och så gjorde jag... Tog jag sån här overheadpapper och kalkerade en stor bild på Bob Marley. Och så gjorde jag slut på två hela packe såna här pennor, overheadpennor, permanentisar. Då kunde man ha svart, blå, röd och grön. Och jag körde väldigt liksom så att det var helt kolorerad overhead. Och så la jag den på. Det kallades att man forskade. Att man hade forskning i skolan.
Och då litar jag Bob Marley. Det var min forskning. På ja, det var kreativt. Blev det snyggt då när du körde upp den? Och det var jättesnyggt. Ja. Vad heter det? Jag har alltid... Ja, men vart, är det, jag har varit okej i bild. Ja. Det har alltid varit. När jag gick lågstadiet skulle ha så här roliga timmen, diskotek. Då, disco var det bästa jag visste, liksom lampor och sådär. Då skulle vi ta ett overheadpapper och göra lite så här kluddsträck på och lägga på overheaden. Mm. Som att det skulle bli någon diskokänsla. Jag var så besviken. Alltså ni bara hade en fast bild med lite streck på. Ja, skulle det funka om man liksom helt frenetiskt skaka, liksom scratcha på den där för att det rör lite på sig. Men det skulle bli typiskt en så här okunnig lärare som tycker att disco, ja, men det är väl bara någon lampa och färg. Vet du vad som, det finns en sak som ser exakt ut så. Om man vill ha den känslan, vet du vad du ska göra då? Jag har ett skivomslag från tidigt 80-tal. Du ska laseroperera ögonen, då ser det exakt ut som så. Aha. Det ser bara ut, man lägger sig, då kommer en laser och skär den. Och så ser man bara, du får liksom några starka streck bara. Du ja. Sätter ju en sugkopp på ögat, vet du. Som om du skulle, om jag skulle ta en dammsugarslang, så max, och så sätter den på ögat på det. Tänk dig det, och så din overhead i dammsugarslangen. Ja, ni vet vad jag hörde först. L'Amour Podcast kommer med de bästa diskotipsen. Du spelar live nu. Det ska vi prata om sen. Jaha. Bygger på rätt fint. Vi spelar ju alltid lite små 2-3 minuter av låtarna, så får man gå in och lyssna lite mer på. Ja, och som vanligt är det till nytillkomna lyssnare, så är det ju, vi spelar ju 8 låtar, 4 var. Vi spelar alltid 8 låtar även när det är gäster. Försöker hålla det lite lite liksom globalare när det bara du och jag, även att vi spelar lite lokal med, lite med lokal koppling, men mycket inspiration. Vad är det vi lyssnar på, Victor? Det är Anna Meredith från England. Vi är kvar på den brittiska öarna. Det är, känner du till henne sen tidigare? Nej. Vad är det på för label? Bra fråga. Oh, kom inte riktigt ihåg. Kan kolla upp efteråt, men den internetbaserade hypefabriken Pitchfork har ju listat henne som en av de mest innovativa rösterna inom brittisk musik. Mm. Och kommer ju från en klassisk håll, liksom lite blandad med lite pop, elektronika, och den här senaste tycker jag är ett bra steg in liksom i
den helheten av elektronisk musik, men ändå liksom så här, inte söker liksom den här riktiga dansgolvsreferenserna, eller det här är ju lite mer lite så här tyskt, melodiskt, lite och lite så här John Hopkins approach till elektronisk musik, att det är mer, det växer och det är ganska hårt och tuggigt, men det är ändå, det är stort. Alltså musiken är väldigt stor och det är på viss del filmiskt hur trummorna gör att det inte blir så filmiskt, men i hur den bygger i alla fall. Ja, men den bygger otroligt fint. Jag gillar att de, det är väl framförallt trumprogrammeringen, att det är inte helt nyskapande, men ändå lite annorlunda, att det är liksom lite mer, inte polyrytmiskt, men annorlunda rytmsekvenser sådär. Så det jag gillar. Hon har även gjort filmmusik och till tv-serier och sådär. Jobba med Sigur Ros lite också. Okay. Så det är, ja, det är lite en ny bekantskap för mig. Så det, visst är det väl fantastiskt med musik när man hittar artister som man inte hört för i en genre som man lyssnar på dagligen. Och så inser man att shit, den här är ju hur stor som helst. Och så undrar man, hur är det här möjligt att man kunna missa den här artisten? Jag tycker det sker dagligen. Men det är väl härligt liksom. Man vet att det finns alltid mer att upptäcka. Ja, det finns så extremt mycket. Jag pratar med en, jag har inte med det här, men jag har pratat med en kompis till mig, för jag lyssnar på lite rapmusik då och då, och han hade missat, eller liksom hade inte lyssnat så mycket på Nipsey Hussle som gick bort nyligen. Ja. Det är ju också så här låtskatt, men ibland, det är jobbigt att det måste ske något sånt extremt för att man ska hitta det. Men det är roligt när man springer på den här Octo Octa. Hade jag en låt som jag tänkte ta med. Nu följde den ifrån, för den var lite för vad heter det, den var inte tillräckligt ny helt enkelt, tyckte jag. Men det också sprang jag på senast, det tyckte jag är jättebra. Kanske vi får lov att spela kommande, för nu är det ju följ på den. Väldigt intressant produktionsmässigt. Du, vad heter det, vi pluggade det extremt mycket för er som har lyssnat senaste avsnitten, alltså en livekväll med Futuristerna, det här live elektronika live klubbscenen i Gävle, och nu har vi ju haft ett Q1 är stängt. Just. Och sen så laddar vi om för Q2, men vi skulle summera lite. Du spelar live förresten, hur kändes det? Ja, det är bedrövligt, men samtidigt skönt. Nej, jag är inte riktigt nöjd med det. Det var första gången jag spelade mer dans, live dansmusik så där. Men det var den parametern att jag hade lagt backtracks på en Porta studio. Och Porta studion var inte helt rak. Det var mer svaj än vad jag trodde. Så när jag adderade extra trummaskin och så där, så det var okonsekvent svaj. Annars jag är ganska bra på att parera lite om det går för snabbt eller sakta med de liksom gamla DJ-skills. Men det var svårt eftersom backtracksen inte innehöll jätteperkursiva grejer. Det var mer svävande. Så. Men folk blev glada och applåderade artigt. Och jag hade mycket syntar och mycket lampor som löser. Det var väl, den gjorde sin funktion i alla fall. Och så kände jag att nu kan jag gå vidare och utveckla ännu mer. Och sådär. Jag vill tacka för alla er som kom dit, vill vi göra. Och sen till er som inte kom, så får jag hoppas att ni kommer nästa gång. För att det var en lyckad kväll. Det blev fullsatt vid ganska litet ställe dock då, men var det 170 personer ungefär då. Det är det ungefär som går in där. Ja. Och sen så väldigt bra lineup med Anna-Karin, Robin, Forrest, Mystic Order. Du spelade, Monotic spelade, Dark succé. Skönt att höra dem också. De är ju verkligen ute. Ja, de spelar mycket live nu. Och sen till Ander sist. Ja. Det blev verkligen en hel kväll. Ja, en riktig deluxe. Det är lite så härligt att få neka folk i dörren. För det är inte själva nekan i sig, men att det var ett sånt intresse. Ja, men då tyder ju på att man har valt rätt lokal. Att hellre att det blir fulltidigt, så många får se, alltså uppleva det tilltänkta flödet, istället för att man bara kommer och ser sista akten, att man får den här bredden. Ja. Och då på något sätt har ju budskapet gått in. Sen är det tråkigt att inte alla kommer in, men det är bättre att göra så än att ha en halvfull stor lokal som aldrig riktigt fylls upp. Då får man komma nästa gång istället. Precis. Och så får man vara ute lite mer god tid kanske. Mm.
Och så kanske vi väljer en större lokal nästa gång. Kanske tar lite mer. Vem vet, vem vet. Vi avslöjar att vi smider planer. Vi kan flagga upp för att i det här svepet kommer det komma save the date. Sen säger vi inte så mycket mer än så, va? Aha. Det finns ju ett prälldatum från Q2. Men det kommer vi vidare till. Vi ska lyssna lite på det här. Och sen ska jag få höra vad du tycker. Lyssnare kanske är uppmärksamma och känner så här, har de börjat spela mixa nu? Att vi lyssnar på en mix? Ja, det var... Alltså en DJ-mix. Gör vi det? Ja. Och varför gör vi det? Är det den där CD-skivan han med? Nej, det är inte. Det är väl något som är osläppt som bara finns i någon slags mixtape? Nej, det är inte heller. Utan helt plötsligt så har ju mixen fått en liten... Eller det här är ju också... Det kan vara en filterbubbla, men det kan också vara en realitet. Men jag tycker det är så roligt att... Global Underground... GU. GU, ja. Har gjort sin 42 installment. Det var 3 år senast. De gjorde en sån här City Series. Det de slog igenom. 1996 börjar de och det är... Vad heter han? Tony DeVitt och sen Tenaglia och Sasha var ju tidiga att göra de här City Series. Att de åker till en stad och så spelar de in en dubbel CD då, i format och gör en fotobok till. Ja, just det. Som en stadsavtryck. Ja, men lite kända, som ett resereportage blandad med en mixtape. Konceptuellt hållbart än idag, eller vad skulle du säga? Ja, verkligen. Det är... Ja, jag känner ju till Global Underground, men jag själva äger ingen av de CD, så jag har nog gått förbi lite. Jag tror jag äger 6 stycken, tror jag. Men det är mix tape. Två dubbel CD liksom. Ja, två mixar alltså. Två mixar. 74 min. Ja, ungefär. Typ. Felix the House Cat Milan är en, alltså Milan, Milan. Och även, vad heter det? Ja, nu är det Sasha Ibiza i den klassiken. Sen har vi även Dubfire i Taipei är bra. Ja, finns det någon stad som lite chockar så här? Liksom Sasha Oaken. Funke, ja, men jag Torsåker? Jag tror att det är typ Oakenfold som är i Oslo. Oh. Och sen har du ju Carl Cox i Black Rock Desert. Den gjorde 2010, alltså på Burning Man. Ja, men redan 2010 var de där och nosa. Ja, just det, men Oslo, ja, inte så. Det är ändå en huvudstad. Ja. Men det här är Patrice Baumel, alltså Afterlife, den tyska prog, vad ska jag säga, tech house DJ. Är det Afterlife, ja, det, är det 2 personer? Nej, det är väl en label, tror jag. Nu kan jag gissa, men som heter Afterlife, med den här mans siluetten som faller upp och ner på covers, har du sett det? Som en fågel fast... Ja, upp och ner, ja.
Men han har väl släppt Get Physical också nu, men det är han som har fått gjort den 42 som är Berlin. Den har de aldrig gjort för, så nu kom den. Det är ju 42 Berlin. Ja. Dubbe, vi lyssnar på mix 1. Vi är ungefär 50 minuter in någonstans. Jag tror vi har hört, ja, vi har hört lite olika låtar. Den här finns på Spotify faktiskt. Så det, och anledningen till att jag spelar den lite också är att om man gillar elektronisk musik och lyssnar på den här podden därför och är lite så här mellanting. Man kanske gillar mer experimentell elektronisk musik eller så gillar man mer mainig. Så tycker jag i alla fall att de här mixskivorna brukar ha någonting för alla. Det är ganska lättlyssnat. Och det är lättlyssnat, men det är mainigt också. Ja. Den ligger ju liksom på charts och så här. Det är väldigt bra value for money om man går in på Beatport. Då får man liksom köpa 40 låtar för 14 men dollar. Men kommer de omixade då? Då kommer de omixade, ja, högupplöst. Men det här är ju intressant. Dels varför, om man säger att de inte har släppt något på 3 år, okej, liksom CD-skivor, mixtapes, men liksom, okej, är det en liksom revival för DJ-mixarna igen? Har du någon liten spaning på det? Ja, alltså det är så här mix. Säg ja bara. Ja, jag säger vi. Men ja. Saker mixar sig själv, men jag tycker att det här formatet, de adderar det mervärdet till formatet i och med att de gör den statsavtrycket, det är en person som är högaktuell som får tolka en stad och spela för en stad, och de är ju också inspelade, alltså det är inte bara någon som åker och sätter sig med liksom traktor och programmerar ett sätt, utan de är ju spelade liksom på en klubb. Ja, det är ändå liksom ett live. Ja, det är ett live, så, ja. Spännande, men okej, okay, ja, ja. Men om man köper på Beatport eller annan och liksom lyssnar, får man den här stadskänslan då som man fick i en fotobok på CD tiden? Nej, det får man ju inte. Man får inte en PDF till. Inte mig veteligen i alla fall. Det hade man ju väl haft. Kanske, ja. Men det kan, om man, jag får undersöka. Om man går in på GU:s sida kanske. Mm. Kanske man får lite mer värre foto där. För det är ju roligt projekt. Ja, men nu, de har ju hunnit. Ja. Det är så mycket. Ofta så är det så. Det är ganska. Det är ju progressive house i någon form. Och det är ganska. Vad ska jag säga? Det är ganska tekniskt och slick approach oftast till DJing, tycker jag. Det är den typen av DJs de ofta, liksom, som vi nämnde där. Och det kan vara, som sagt, Charam från, vad heter de? Deep Dish har ju gjort den. Det där är en Emerson. Solomon gjorde ju någon också ganska nyligen då. Och sen så är det James Lavelle från Movax har gjort flera stycken. Har Prytz gjort något? Nej. Men är det någon svensk? Beijer, har han gjort något? Nej, jag tror inte att det är någon svensk. Jag sitter här och tittar på listan nu. Den är ju väldigt, men som sagt, det känns väldigt amerikanskt och brittiskt. Alltså det är USA och England typ. Stormakten liksom. Visa musklerna i mixtape-världen. Men roligt att de är tillbaka. Jag gillar ju koncept sådär. Sen hur det låter i konceptet, det är ju bra liksom att det låter bra, men att man får den här liten overheadet. Tak, även om man inreder fint så är det ju bra om taket är helt och sådär. Visst. Nej, men det är, jag hoppas ni gillar det där. Det kan ni lyssna på Spotify. Vi lägger väl in någon låt därifrån den vi lyssnar på kanske. Så att man kan klicka vidare. Ja, så kan man klicka vidare till albumet. Men det kan man sätta på i bakgrunden sådär. Det flyter på. Det är lite olika sounds också. Men det är ju, det är ganska syntigt och framåtgående. Det är så att säga, ibland säger man så här. Och det här kändes som en resa. Men det är ju lite, det är lite den känslan. Det är lite main, men jag tycker ändå att det var kul att höra det här att det kom. Sista fråga, finns den på CD också? Den finns på CD. Ja, men bra. Och om med man... box, alltså någon form av exclusive box set med lite bilder. Med fotorna. Så ja. Då finns ju konceptet här ändå liksom. Halva foten i dåtiden och halva i morgondagen. Ja, jo, men jag tror att de kommer nog inte släppa det konceptet. Det är ju ändå... Det är någonstans där de börjar. Så kanske att upplagan inte är lika stor, så håller de fortfarande, de håller kvar till det. Men det är nog för de det är för puritanerna helt enkelt, som vill ha ett komplett bibliotek. Ja, just det, samlarna. Du samlar ju på lite mer omeniga saker. Vi ska lyssna på smala skivan. Jag har inte förberett alls. Det står fortfarande och snurrar på, vad heter det, innevarv.
Yes. Jag har ju en av mina absolut roligaste ordvitsar brukar återkomma med där liksom, när de sätter på en gammal vinylskiva så, och det är lite så här brusigt ljud på det, så brukar jag skoja till det och säga, ja, du kanske vill ha en brustablett, säger jag då. Ja, men just det, har inte du flaggat upp det, eller är det off-mic då att prata om det här, någon som testar olika brustabletter? Ja, vi har nog pratat om det off-mic för. Det kändes ju som du spelade upp någon som kissar i snön för förra avsnittet, va? Ja, vi fortsätter på lite, vätske. Ja, men det känns lite som det är så här Flanger-remixen på Kiss i snön. Ja, men det här, mitt stående segment, slinsmal skiva, är ju oftast inte superaktuellt. Det kan ju liksom kanske vara 50 år försenade liksom, lyssningsskivor. Men den här har aldrig varit, den här är så högaktuell. Den här omskrivs i New York Times. Sveriges Radio slåss om att få intervjua personen bakom det här konceptet. Och det är ju alltså en 12-tummare. Det är en genomskinlig vinyl. Clear vinyl enligt Discogs. Och den har precis släppts. Och det är en inspelning av 10 stycken olika brustabletter. Så kallade verktabletter. Painkillers på utrikiska. Av en ljudkonstnär som heter Alexander Höglund. Och där är de han mixar dem liksom. Det är inte en mashup av en trio och en barocka boost liksom. Nej, det vi lyssnar på nu är spår B2, det vill säga bamyl, acetylsalicylacid and caffeine. Svår uttal med bamyl. Annars har vi klassiskt som på A-sidan Alvedon trio, Apofri Panodil, och sen har vi också Solpadein, Panadol och så vidare. Olika sorters grejer. Den här är ju så aktuell, så jag var på lunch idag med en filmkonsulent. Och då så liksom samtal kom på, du, jag har sett i Twitterflödet en skiva som jag tror du skulle vara intresserad av. Och direkt, är det brusskivan? Yes. Så den är liksom, det sprids lite som en löpeld den här. Nej, fantastiskt koncept. Jag är så glad. Bra. Den låter ju... Ja, men jag tycker att den... Det finns ju en tydlig skillnad, brustablett till brustablett. Ja. Det roliga är här, jag ser... Det här tycker jag var en rolig händelse. Jag läser att Audio Mastering by Jonas Sjöström, Dynamic Audio. Det är en gammal klasskompis till mig. Ja. Frågan om man använder så här brusreducering. Ja, det är i sådana fall. Det. Det är två roliga saker med det här. Dels så, det kommer remixar på den här skivan. Ja. Jag bland annat har tjatat till med remix. Men också så här, jag satt en måndag för någon vecka sedan och slösurfa sådär som man gör. Jag tror det var Facebookflöde, och då dök det upp en länk till Sveriges Radio-intervju med den här personen. Jag gick in, lyssnade och tänkte, trevligt, kul. Den här skulle jag vilja äga själv och saluföra i shoppen. Så jag googlade lite anonymt, hittade personen, mailar honom, får svar dagen efter och säger, hej, vad roligt. Jag tror vi sågs i söndags. Jaha. Då sågs vi på en konsert. Där var vi 15 personer. Och då har han alltså, det här är samma person som han gör videobackdrops till Singular. Det vill säga Lamour-artisten som vi då... Malmöbaserad. Ja, som vi hade arrat på kapellet i Stockholm. Mm. Så det är samma person som gör Singulars videobackdrops. Och det visste vi inte då. Nej. Men nu vet vi. Därav lilla liksom, connection här åt... Jag ska remixa den här Bamyl. Och Singular för övrigt har ju skickat över en trio-remix. Hur ska du ta det an det? Har du fått stäms eller? Jag har fått själva råfilen. Det är inte så mycket stäms där. Nej. Man kanske skulle köpa egna. Alltså samma brus. Men jag tror jag ska testa att använda brusreducering. Och se vilka liksom så här fragment som finns kvar i slutet. Skulle du kunna klippa, alltså du skulle kunna göra bygga en trumsampler av, pitcha lite och korta ner den. Vissa göra en liten bit av det, tror jag. Mm. Lite akufen eller liksom, vad ska jag säga, ja, ett klassiskt experimental take på beatbaserad musiken då. Eller? Där man stoppar i tabletten, bling, då är det liksom en tydlig. Ja, där, nu kommer nästa spår. Det kan man ju sampla och liksom lägga i olika keys och lägga lite beat på. Och sen kutta den här. Men det är inte dumt alltså. Nej, jag gillar den här mycket, mycket mer än den här snöa låten.
Det händer mycket mer. Den är hittigare den här. Mm. Det är en tydlig skillnad mellan spår och spår. Ja, ja, den var ju också gjord i, ja, det var ju väl i Didier Sotofett, norskt baserat. Den där som kissar i snön. Ja. Den här är ju liksom Malmö. Så det är ändå liksom ganska centralt. Ja. Ja. Men den här har betydligt mer uppmärksamhet. Ja. Men du mashar upp en liten jingle. Ja, jag tänkte att vi ska direkt gå till Davva presenterar förmodligen en classic. Det gör vi. Någonting där. Ja. Jaha. Har du hört den här? Eventuellt. Det är så bra. Alltså den här är liksom, det här är ju, jag skulle säga, det här är ju så här, det är varm. Jag blir så glad. Jag känner, det här är liksom en anledning som fick mig att vilja börja spela skivor. Den här energin liksom. Mm. Säger han kill eller kul? Q. Q, man ska queue upp där. Ja, Q, eller Q, bokstaven Q. Ja, just det, från Q, den här spiken spel. Syntarna. Q, Q. Ja, nej, jag har... Det är lite att man ska försöka gissa vad det är. Ja, det blir jättesvårt om man inte har hört. Nej, det enda... Det kanske är i samma sfär som... vad heter han? LFO-bandet. Ja. Men det kanske det är lite rejvigt. Nej, men det är ganska rejvigt fast det är klubbrejv, klubbhoppning. Det är, vad heter det? Den är från 91. Ja, det skulle jag nästan kunna. Och det är Mental Cube med låten Q. Och det är Santa Monica-mixen. Och jag kan säga så här till er där ute som tyckte det där var bra, det här ska jag leta upp. Don't bother any other mix than the Santa Monica-mix. För att det är liksom allt, alla andra mixar det är bara, det kan ni skita i, ursäkta språket, men det är Santa Monica-mixen som är grejen. Santa Monica-mixen är också gjord av producenterna bakom, som är The Future Sound of London. Oh. Under ett annat alias, man. Brian Dugan bland annat, sen har jag glömt bort vad den vad heter det andra? Det skulle man kunna se här på. Jag har ju skärm, ja. Blev jag sugen att titta på en skärm. Ja, okay, men, Gary Cockburn heter han, tror jag. Men Santa Monica, det är ju USA-
Ja, precis. Amerikastranden. Ja. Är det LA eller vad? Det kan det mycket väl vara. Ja. Jag satte mig på den geografiska, så att säga, pottkanten. Ja, men du har ju varit där. Det har jag varit, inte västkust dock. Nej, nej, just det. Det finns ju... Jag berättade om när Holmberg, så, vad heter det, Anders och Malmqvist lura Peter när de skrev västkust-taco på en förkyl på kaffespegeln. Alltså du, det här är ganska långt. Ja, det känns som jag håller på att reprisera gamla liksom pojksträck, men jag måste, då får jag ta den igen, så får du klippa bort den, eller så får man höra liksom två versioner av samma story. Får jag ta den lite snabbt? Ja. Det är cityfest och då är det mycket så här älgkebab. Mm. Det är liksom tandoori twizzlers, det är liksom, ja, inte vet jag, eller det kan vara pad thai liksom med glass, alltså, strömmingburgare. Ja, men du vet, det är strössel och hollandäs, och det är liksom, det ska vara crazy mat helt enkelt. Och då har ju Peter, körde ju spegeln då nere där på kopparslagar, tvär. Och då så smög Malmqvist in och skrev på kylen där att västkust taco 59 kronor. Och det var, han tänkte att han skulle lägga en stor skopa skagen i ett tacobröd bara. Och att det kändes väldigt cityfest-kompatibelt. Det är om, ja, det. Vad vi tänkte på något annat? Santa Monica, att man har varit på västkusten. Ja, du. Ja. Nej. Nej, nej. Men det är Futsal och London. Mm. Men de har liksom försöker vara lite anonyma och kalla det inte remix utan mix, Santa Monica mix. Ja. Så de är, annars är det klassiskt, man gör en egen mix så blir det mix. Gör man något annat blir det en remix. Då heter det remix. Eller ja, så kan det. Man säga som Sander Kleinenberg och vara helt konsekvent med att kalla allting för RMX med versal. Eller det är den sportigaste re-edit. Ja, sportig stavning. MTX. MTX. Motorcross. Motor. Cross. Ja, men är inte det ljudstandard? Cross. Motor. Ja. Mm. Och BMX. Bicycle cross. Ja. Bicycle motor cross. Jo, det är det som är så buggigt. Det står för bicycle motor cross, fast det är ingen motor. Mm. BMX. Nej, men man ska simulera en motor. Nej, precis. Men det är en motor som kanske drar på andra. Det är ju ett problem vi har nu för övrigt med... De kärnkraften, de säger att det är där vi måste göra. Det vi måste ta till nu. Att vi ska cykla till kärnkraft. Nej, men det kommer inte funka, strömförsörjning. Vi måste, vad är det? Miljökonventionen, inte globala. FNs miljöråd, kan de heta så? Nu hittar jag på igen. Men de förordar ju kärnkraft som ett måste egentligen, en energiförsörjning. Framförallt om vi ska börja med laddhybrider i stor skala snart. Ja. Fast de själva vill avveckla sig. Ja, det är en annan ja, fråga. Men serverhallar börjar man ju bygga här. Bara en halv mil här. Ja, just det. Ta hem datan. Det handlar ju om det. Ta hem, ja, det är sant. Apropå västkust i USA. Det blir problem att varför lägger vi allting på Santa Monica? Varför ligger all min persondata där? När du kan ligga ute i Rörberg, jävla. Ja, eller Ersbo också. Ja. Ersbo? Ja. Inte i kraftverk i Johannes. Ja, jag trodde det var en sån där, här där matkrog. Ja, det kan det säkert vara också. Ja. Men det var kul att Kick Larsson skulle göra en 70 meter lång skorsten med en naturlig kondom på som konstnärlig utsmyckning. Men det var lite aprilskämt. Ja, precis. Jag tyckte det var fantastiskt roligt. Det aprilskämt jag tyckte var bäst, det var att DJ Mag... Ja, det var så bra. Ja, vill du berätta? Ja, det? Nej, ta den. Vi tar den. Daft Punk drar in låten Around the World. Men de tar bort den från repertoaren. De har blivit Flat Earth-anhängare. Ta en kändis, man tar en aktuell tema, Flat Earth, och så gör det liksom humor. Mycket bra. Ja, det var riktigt bra. Ja. Nu var det ett tag sedan 1 april, men vi har inte spelat in på ett tag. Vad tycker du om den där låten? Bra. Det fanns en positiv känsla och energi i den. Även om den var lite gammal, det är väldigt tidstypisk 91 sound. Mm. Så, men det är nog bäst från 91. Tycker du det? Jag kom inte på något bättre. Nej, jag tycker den där är helt fantastisk. Alltså, den är standout. Jag började leta till det här segmentet redan för ett tag sedan. För jag tänkte när vi ska spela in, då ska jag komma med något starkt den här gången. För det har varit så svaga
entries i många, många månader har varit extremt svagt. Och nu kände jag att jag vill komma upp i level igen och liksom på något sätt visa varför jag är här. Mm. Jag kan inte bara komma dragande med massa gamla liksom, vad ska jag säga, passusar, parenteser och liksom obrydda, ja, vad ska jag säga. Ja. Det finns en grundpepp i den här låten. Ja, men håller jag med om. Positiv energi är det. Det är en bra, bra 5 av 5 tror jag. Tack, tack. Nu har du tagit med någon. Vi kommer in en bit in i den här ganska lång låt som bygger på. Den bygger och bygger och bygger och bygger. Det finns 2 versioner och vi kör den ena. Det är mycket engelskt då, eller storbritannisk. Engelska öarna. Passa på innan det blir Brexit. Precis, vi kör all in. Vi tar det best of här. Ja, den här är ju en bäst just nu i min lilla bubbla. Nog en av de mer liksom, vad ska jag säga, kontemporärt hårdare teknolåtarna du har spelat på senaste åren. Ja, det är main room, alltså stor scen det här liksom. Mm. Jag har inte varit jätteaktiv i letandet i teknogenren tillfället. Jag har letat mycket andra. Men den här, det är artisten Max Cooper, London producenten som är en av mina större inspirationskällor av. Och han, jag tycker det som jag gillar med Max är att han använder sounds och estetik från väldigt mycket techno och dansgolv, men låtarna är sällan dansgolv. Han använder syntar, han bygger upp och tar ner och bygger upp och tar ner, som gör att det blir väldigt intressant. Det är elektronisk musik för dansgolv fast helt utan rytmer och sådär. Och den här låten som vi hör nu är ju väldigt mycket rytmer i. Men här originalet var med på hans album som kom förra året. Och nu så släpptes den i liksom en version där den bygger och bygger och bygger. Och sen släpper han på beats. För originalet så kommer inga trummor. Nej. Utan den går upp och går ner och bygger som nästan ett snyggt techno-tool. Men här, det är ungefär som att nej, nu skiter jag det här. Nu släpper jag kicken. Och så får det bli så fett som det bara kan bli. Ja, det är en matig jävla låt liksom. Ja. Den heter ju Reflex Values heter den, va? Mm. Originalet heter ju bara Reflex. Den är med på albumet 100 Billion Sparks. Som sagt, kom förra året.
jättebra album, kolla in det. Han har släppt väldigt, väldigt mycket. Både singlar och diverse album. Och det finns även, på den här singeln så finns även en DJ Tennis och Barat remix som är riktigt nice. De spelade ju vi. DJ Tennis och Barat med Shakara. Ja, Time Bending spelade jag någon låt med för ett tag sedan. Det var det. Mm. Cirkeln sluts. Ja. I vår lilla, Max Cooper har inte jag lyssnat alls så mycket på, men det är, jag hoppas att ni som lyssnar gillar det också, eller kanske redan har lyssnat mycket på. Men det känns som du säger toligt också, man springer på hans namn om man lyssnar på elektronisk musik ofta, för det, jag tror att många använder hans låtar i sätt som tools. Ja, det är en mångfacetterad duktig producent. Vad bra. Vad heter det? Jag tänkte att vi ska lite energi här. Ja. Ja, det är ju, ja, det är stort liksom. Det känns som, ja, det är ju main, alltså techno har ju blivit rätt, det har ju blivit mainig musik, och det här är ju för en stor scen och ett bra ljud och ett bra ljus. Apropå techno, var futuristerna senast, kan vi säga, för vi spelar ju Monotic. Det är ju techno lite åt det här hållet. Ja, och det är livesetet kan man lyssna på SoundCloud. Jag tror att de är de enda som har lagt upp det, va, från kvällen. Ja, så är det. Vet du varför? De är de enda som har fått sitt sätt. Jag har haft lite dåligt med bandbredd på senaste tiden. Jag har liksom klippt ut, för jag som hade inspelningsapparaturen, så jag har liksom klippt ut varen. Men de var lite snabb på gröten där. De känner väl den här allmänna stressen från oss, att de måste lägga upp saker. De är lite hemliga av sig där. Så det var bra. Kan man lyssna om man vill höra lite live-inspel? Hur det lät helt enkelt, den mer täckiga biten av senaste futuristerna kvällen, kan man söka på Monotic. Vi kan länka. Ja, kan vi. En viss uns av live-ljud också. Vi hade liksom en liten mikrofon. Man hörde jubel under Dark... Woo! Ganska mycket sånt faktiskt. Nu kommer en... vi ska inte ha den där. Vi fick en jingle som vi inte ville ha. Nej, det här räcker väl bra med lite 80-tals inspirerade maskinkläpps. Det här är också en väldigt känd artist, men från ett annat spektra av dansmusiken. Det här är ju... Passa på att spela den här, för den här kommer man nog höra mycket av under vår och sommar. Liksom den naturliga uppföljaren till It Gehane med Peggy Goo. Fast den heter Starry Night. Ja, den här är ju så fin. Det så till mig, så jag sparkar till micken. Släppt på ny startad label som heter Good Music. Är det 001? Det är 001 där. We'll be right back.
crossover-hit som man kommer höra in i sommaren, känns det som. Crossover? Ja, men en sån här house-låt som man kan höra i alla möjliga typer av set. Ja, verkligen. Med så här defected liksom mixar, men även lite kreddigare DJs kommer ju spela. Du har ju tagit med den här låten, David, men även jag hade tänkt ta med den här. Mm. Så den har liksom ramlat ner i våra bådas medvetande väldigt bra. Och det är ju, vi såg ju i somras, Peggy Goo. Så den har liksom... Megastar, hon är, med all rätt, hon är jättebra selection. Jag kommer ihåg, hennes sätt var ju också... Spelade hon Quadrophenia med Quadrophenia spot, och massa ny musik också. Ja, flow. Ja, spelade den här, men det här är ju... Vi fick ju ett lyssnartips och det välkomnar vi ju jättetidigt av Magnus. Ja, exakt. På It Makes Me Forget, alltså Itge, han är hennes stora hit. Och det här känns ju som, hon har ju släppt grejer mellan den här Shakedown-remixen hon har gjort på At Night eller vad den heter. Det var ju stor, och sen har hon släppt alla, lite andra saker. Men det här känns ju som den låten som kommer bli andra stora. För att den här blandar ju också... engelska och koreanska, spelar i stort sett i samma, jobbar med samma energi och samma känsla. Det här är väl årets pick-up, alltså KC-hitten. Årets motsvarighet mot förra, alltså den här lilla acid-aktiga basslingan som ligger här och fyller på är väldigt liksom groovy. Och piano, den har ju ingredienserna. Och lite lagom så här glädjedumt. Ja, det är ganska dumt. Det är en ganska dum hook, men det gillar man ju. Jag har alltid sagt att jag gillar dum. Enkelt, men ändå så... stiligt, tidlöst. Men ändå fresh. Mm. 001 var det, som sagt. Det finns på Spotify. Epinet Movement, Peggy Goo på ny label som heter Gudu. G-U-D-U. Bra. Global Underground, Dumb Underground. Den har redan över en halv mille streamningar. Så ja, det här gick undan. Det liksom gick snabbt. Ja. Jag hann beställa vinylen. Ja, den från var Bandcamp. Slutsåld, hörde jag. Mm. Men du har fått orderbekräftelse? Ja, 19 april ska de skeppa. Det känns inte jättespännande så, men det var ju snygg artwork. Men varför väntar de? Om de har dem nu, liksom, har de liksom satt det? 19, vi väntar. Nej, liksom, men de kanske går dirr från fabrik. Ja, just det. Du kan väl berätta det, för du har ju haft en enormt... Du har skrikit könsord för första gången i liksom en salig salva. Ja, det var länge sedan du var så förbannad. Ja, så. Jag är fortfarande liksom... Man ska inte prata i affekt, men hur svårt kan det vara? Nu är det transparens här. Jag fick reda på idag att 300x av vinyl av sorten Axel E är helt jävla... feltryckt av ett presseri som jag redan är förbannade på, att de inte gör ett himla rätt. Jag har tänkt, okej, det här är det sista de gör, sen så packa och dra. Nej, men då kommer de liksom efteråt, allt är levererat ut till distributör, ut i butiker i hela världen, och sen så hör liksom butiken av sig bara, hallå, det är något som inte stämmer här, det är ett helt album av en helt annan artist på den här skivan. Och då har du fått en testpress. Och den var ju rätt. Ja, precis. Allting är liksom, jag har gjort allt rätt, skickat rätt filer och sådär. Men det är de som har klantat till sig. Så, Ja, men hur kul är det då? Det är massa liksom jobb. Jag kanske, även om jag får liksom tillbaka pengar, ny press, liksom hela momentumet har ju liksom, ja, fuskas upp liksom. Det är bedrövligt. Det är en... Men det är väl den där mänskliga traktorn de brukar snacka om. Det är väl någon fabrik där de liksom har varit firmafest. Det är liksom måndag morgon. De har väl liksom partajat hela helgen och liksom har inte den här liksom eleganta exaktheten att liksom göra rätt skiva. Det kan ju också vara så här. Jag tänker, det kan också, det här är en teori, men folk har ju ibland svårt att... Det har blivit någonting, och istället för att höra av sig så kör man bara på för man har bråttom. Vi säger så här, ja, de har tappat bort filerna, eller länken. Jag vet inte, hur brukar du leverera dem? Högupplöst wave på en Dropbox, eller hur levereras det? Ja, men jag skickar en länk alltså.
Och en länk med högupplösta, alltså okomprimerade WAV-filer. Mm-hmm. Säg att det har blivit någonting problem där, de har dålig uppkoppling eller de har laddat hem det, filen är korrupt, de når dem inte eller whatever liksom. Och istället för att fråga då så är det en person som bara har bråttom. Så då tar man bara någon annan liksom. Det stod ju Lamour här också. Det blir säkert bra. Men nu har de ju ändå gjort, de har liksom graverat rätt. De har gjort testpressa, skicka ut det. Sen de har gjort fel. Och bråttom. Men hur går det till, hur går det till då? Om man gör testpressen och sen så... Ja, men då tar vi fram den här alltså mastern liksom. Ja, exakt. Vad heter det? Och då tar man fram fel master. Ja. Singular mastern. Och så ja, pressar precis. Man den. Det är Lamour 70. På Axel E. Lamour 77 singular. Men det är en jävla skillnad för Axel E är en 12 med två långa låtar, en på varje sida. Singular är ett helt album, många spår. Mm. Man ser ganska tydligt att det här stämmer inte. Mm. Så alla er som har liksom suttit och väntat på Axel E beställt den, det kan jag ju långnäsa. Det är, och den här beställde jag 3 juni 2018 la jag beställningen på fabrik. Långa ledtider. Det är långa ledtider och det är, liksom, det är därför jag också är arg på dem. För de lyckades göra gravera fel och det är så bedrövligt. Det, det här är ju inte ett forum för negativitet. Nej, men är det någon gång som du har all rätt att vara gnällig så här, det är tidsödande och jättetråkigt för de som har väntat på skivan. Ja, men själva skivan i sig, det är ju liksom bara materia. Det är väl saksamma. Men det är liksom det där kommunikation med människor som har beställt, liksom lagt sina pengar, vinylälskare, kanske älskar Axel E's musik, liksom ser fram emot spelare på en klubb. Eller, och så blir de liksom ledsna och sådär. Ja, det är ganska stor skillnad. Och det, de kommer ju inte tänka, nej men det där presseriet nu, vad dåliga de här har gjort fel. De blir arg på skivbolaget såklart. Saluför saker eller butiken som har sålt. Så vi ber om ursäkt för det. Men det är lite... Du kan inte ha den kontrollen heller att du kan liksom granska varenda skiva på det sättet. Nej, nej verkligen inte. Jag testpressen har ju... är ju testpressen. Ja, det är den jag har spelat ute när jag liksom promotat. Och sådär. Hör du vad det blåser nu? Ja. Ja, det låter ju som att det är någon som till drar... Till vädret sig ifrån på det här usla presseriet. Ja. Men det finns mycket annat positivt här i världen. Vi ska ju ha den här dragningen om vad som händer. Så det har ju släppts annat på Lamour också. Än feltryckta skivor. Ja, men vi kör på och lyssnar. Nej, vi tar den som sista låt tycker jag. Ja. Vad händer? Och vad har släppts? Vi hörde pyttelite om någonting som ska höras sen. En låt som heter Stingwise med Drosophila, Patchworks EP. Den avslutar. Men veckan innan så släppte vi State Charger. Som är ambient. En amerikan som bor i Sverige. Och som har blivit remixade fint av Sandvikens Alpha Mound. Masteringsguren Jocke. Ja. Och den finns digitalt ute på... Ja, digitalt. Mm. Där man lyssnar på digital musik. Där finns också Axel E, ska vi säga. Så ja. Att, trots att skivan är feltryckt så kan man lyssna på Axel E silverhöjd på både originalmixen och ambientremixen. Radio Edit. Precis, så. På Spotify. Ja. Man kan titta på videon också. Ja, nej men det var ju senaste avsnittet då lyssnade vi på Mount Liberation Unlimited-remixen av Pro 424. Och den snurrar på fint. Och sen dess är det ju alltså ambient och nu senast fredags. Drosophila som vi ska få lyssna på snart. Precis. Och sen så, men vi kan och sen framledes Vala Mo då. Motormännen, eller är det hemligt det? Nej, Motormännens nya album är, vi väntar på artwork. Det är Knivlund heter han som gör artwork. Jag vet inte om, ja precis. Så det är han vi väntar på. Hela världen så, liksom Motormännens nya album. Det är Knivlund. Så jag väntar på. Så, men jag tror han har något mästerverk på G här. Den är masad och klar. Mm. Det är härligt. Det är liksom... De blir bara bättre och bättre. Och jag som har hört det nya albumet, jag kan säga att informationen, den är lite djupare. Teknon är lite hårdare. Och helheten är lite ännu mer intressant. Mm. Det jag ser verkligen fram emot. Det är kul med ett album också, för tidigare har varit EP så. Nej, det är album. Informellt informationstekno. Ja, det är album. Ja, ja. Nya Riksbanken är ju... Det var en EP, ja. Men den var informationslöst. Mm. Och vi kan också flagga upp att det kommer några singlar som inte är med på album. Digital släpp. Bra. Mm, mm, mm. Kommer du mixa på Axel E sen också? Det gör det. Det sa vi kanske. Nej, det sa vi nog inte. Nej. Men det kommer en jävla remixkit. Mm.
några av våra finaste jävla producenter har satt händerna i denna fantastiska låt. Och vad heter Händer i Gävle då? Jo, 11 maj. Då är Klubb Kontrast tillbaka. Underbart. Underbart om man vill höra dansmusik. Techno och house den här gången ska de spela också. De brukar, det är mer en, varit en ganska profilerad technoklubb. Men de har, ska köra på nattklubben 5 den 11 maj som sagt. Och kör från 22 till 03. Så jag tror att de har, och det är Residents som kör på Kontrast, och de har skrivit, gått ut med att det blir nog lite house i början också. Det blir inte bara... det är det Filip, och det är Acke och Glad Påskinen. Och... precis. Mm. Det är liksom Kontrast. Ja, Residents. Kärnan Residents på Kontrast. Sen så har man ju, ja men vi kan säga, det är ju de Technobastun kör ju någon form av event, va, på Dragon Gate. Det vet vi inte så mycket om, men att det är närområde och en spektakulär venue. Och det är David Kramer, precis, lokalt spelar, ja, live. Och det är den sista april. Valborgsmässoafton, det är ju lite samma, ja, annat namn på sista april. Mm. Sen vi har ju också jävlig skivmässa. Där kommer jag stå och där kommer jag göra lite skivfynd. Det är ju även liveakter och kanske lite mer rock'n'rolligare slaget. Men fynda skivor. Där brukar Nils Palmeby också stå, shoutout, och förse. Sälja ut gammal euro och annat gott. Det finns, det är en sån här goodiebag-känsla som man, jag personligen ser fram emot varje år. Att man går dit och så får man en liten kurerad bunt. Man köper en, får nio på köpet. Ja, men det är väldigt bra value. Och god smak. Vi har även, vi säger lite save the date på 15 juni då, även att vi inte har så mycket mer att komma med, men det är Q2 då. Får vi se var det landar, vad det blir för venue. 15 juni. Yes. Sen har vi som vanligt Simon Sandman om man vill höra löpande barhouse och annan bra musik, Noun. Just. Sen är det väl det lite. Vi får återkomma till morsläppen. Ja, men precis. Så? Det är mycket i pipeline som vanligt. Men det är lite så här, man vill ju gärna få ut saker innan sommaren är riktigt sommar. Så, där. Så då, för sen är det hösten liksom, nästa släpp. Mm. Men vi ska försöka få ut Motormännen nu innan sommar faktiskt. Mm. Skynda på lite. Skicka demos och låt tips också. Det tycker vi om. Vi har faktiskt lite demos vi tänkte köra, men vi väntar lite svar från andra skivbolag så där, som, om vi ska köra. Mm. Så det, vi har bra grejer i pipeline. Men jag tycker vi avslutar med Drosophila. Svåruttalat namn. Det är ju en slags fluga. Bananfluga tror jag. Engelska namnet. Det är amerikansk IDM. Jag gillar ju det här liksom. Man bara bryter av och gör liksom lite experimentellt fast med traditionella klanger sådär. Så den här, det är en EP som släpptes i fredags. Och den heter Pathworks. Pathworks? Ja. Du säger väl så? Ja. Följ spellistan på Spotify. Gilla, L'Amour, rata, prenumerera på iTunes om vi. Och tipsa om låtar vi borde spela, gäster vi borde intervjua. Så får vi önska er en härlig mitten på april. Sköt om er. Sköt om er. Kram.